Hästarna är samlade vid startplatsen. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg i ponyloppet. På startfållan öppnar bäst två mormors drömhäst. Två mormors drömmes för ett ytor. Lucka till tredje som är tre Douglas Moe. Sedan fem Oddy. Där finns även fyra Gangster 2. Sex Silver Disa. Och avslutar ju sju LA Luminor. In i den första svängen i ledning för två mormors drömhäst. Två mormors drömhäst före nummer ett ytor, sedan tre Douglas Moe. Längre ner i fältet, fem Oddy, fyra Gangster 2, sedan sex Silver Disa. Provar i andra spår, gör 7 LA Luminor. Ut på långsidan främst två mormors drömhäst. Före ett ytor, fortsatt tredje, tre Douglas Moe. Nummer två mormors drömhäst där framme. Passerade 500 meter på 2.49,5. Har mindre än 600 meter till mål och ska strax in i slutsvängen. Andra är fortsatt nummer ett ytor. Ta sig framåt längre ner i hjörn med 7 LA Luminor. Men nummer två mormors drömhäst främst när vi nu är inne i slutsvängen. Ett 50-tal meter ner till nummer ett ytor och 7 LA Luminor som är uppe på tredje plats. Där finns tre Douglas Moe, 5 Oddy, 4 Gangster 2. Mitt i den sista kurvan, strax ur den. Två mormors drömmest har lett varje meter. Tillsammans med Christian Simonetti kommer de strax inför upplopp. Uppe som andra nu, nummer 7, LA Luminor. Men inför upplopp, två mormors drömhäst. Två mormors drömmar så fortsatt en stor ledning. Sjövälla och Luminor och andra. Sedan ett ytor. Tre Douglas Moe försöker där bakom. Dryga 100 meter kvar till mål för ledande. Två mormors drömhäst. Lika klar. Tvåa. Sjövälla och Luminor där bakom. Strider de på bred front om tredje priset. Men det är kort blir kvar till mål. Och ledning från start till mål. Christian Simonetti tillsammans med mormors drömhäst. Diskvalificerad nummer 6, Silverdisa Leia Hedberg. I'm not afraid to die.
Diskvalificerad nummer 3, Douglas Mo Linnea E. Olsson. Resultat från ponnyloppet. Här segrar två mormors drömhäst och Christian Simonetti 2-7. Ella Luminor, Alva Forsell 3-1 Ytor. Julia Byström. Ordningsföljd alltså 2-7-1. 3 Douglas Mo diskvalificerades för galopp över mål. Mormors drömhäst vinner kvällens första lopp tillsammans med Christian Simonetti. Och på de 5 senaste starterna har nu blivit 3 segrar. För den hästen efter Gläntans Morendo. Så får du ställa det här. Grattis! Tack så mycket. Vilken snygg häst du har. Ja, tack så mycket. Vem är du, Christian? Jag är en 11-årig kille som kommer från Sjöbo. Gillar ponnyer. Ja. Varför är det så kul med ponnytrav? Nej, bandet och så är det roligt att vinna. Hur tränar man en sån här häst? Nej, mycket motion och ja, lite fort ibland. Och, ja. Hade du någon taktik idag? Nej, titta inte bak, kör. Brukar man ha den taktiken? Nej. Den verkar vara på liksom vinsthumör nu. Har haft en bra utvecklingskurva på den här hästen. Är någonting ni har ändrat eller har känt att det har varit i hästen hela tiden? Nej, hon har varit lite speciell. Så att, det har väl kommit nu. Har du några drömlopp att vinna? Nej, vad sa du? Har du några drömlopp att vinna? Ja, det blir elitloppet kanske. Elitloppet? Ja. Låter bra. Stort grattis till detta. Tack så mycket. Christian Simonetti vinner sponsorloppet Sponsor by Högs med mormors drömhäst.